Hva har du i væsken? Ja, lite papper våra. Så pass. Er det hushållspapper eller? Nej, det är värdepapper. Så pass. Vad är de värda då? Senast jag kollade var de värda 8 miljarder. Men om jag och mina kompisar tycker att de inte är värda mer än ett ruttet lingon. Vad gör du så? Då kör vi dig och dina kompisar till fabriken och programmerar upp det. Så ni också tycker de är värda 8 miljarder. Kan man göra så? Ja, vi kan göra så. This shit must take it in, because I love you too much.